2229, eh, ge exempel på en andragradsekvation som bör lösas med kvadratrotsmetoden. Eh, om du tittar bara på den här eh, exempel då eller uppgiften så i en av mina genomgångar så har vi gått igenom olika lösningsmetoder. Vi har den här då Ax och P2 adderar med Bx adderar med c eller likadant med 0. A, b, c är konstanta. Kvadratrotsmetoden e, kan man lösa när b är 0. Eller med 0. Så ser det ut så här. Vi har ax och P2 adderar med c eller med 0. Så är det. Så, det ser ut så i A kan du hitta A, X upphöjt till 2, och därmed C är lika med noll. Så det spelar ingen roll, det beror på C. Eh, om du har eh, eller inte beror på C, det beror på A och C. Så om, om du löser sen, om jag löser ut den här nu då så får jag, om jag dividerar allt med A så får jag X upphöjt till 2, två C dividerar med A är lika med noll. Så det ber, beror på de två. Om, om, ser vi här på sidan, C dividerar med A är större än noll, alltså positiv, så har vi saknar reell lösning. lösningar. Eh, ska vi titta, till exempel då har 5 eh, x upphöjt till 2 adderar med 3 till exempel, är lika med 0. Så om du dividerar den med 5 eh, så har vi x upphöjt till 2 adderar eh, med 3 femtedelar är lika med 0. Sen subtraherar vi båda med 3 femtedelar. Så subtraherar vi med 3 femtedelar. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med negativ 3 femtedelar. Och sen tar vi roten ur till båda som ni ser nu. Så får jag båda en högerled negativ under äh, tecken. Så om från början c dividerat med a är i större än noll så saknar det reella lösning. Men om c dividerat med a är mindre än noll så har vi två lösningar. Två reella lösningar. lösningar. Och så om vi se, säger att C dividerat med A eh, är lika med noll då. Då har vi lösningar som är x är lika med noll, inget mer. Eh, jag skulle deklarera här att A kan inte vara noll. Det får inte vara noll. Så allt annat får men A får inte vara noll. C kan vara noll men inte A. E, Nollproduktsmetoden har vi gått igenom också. Det är så när C är noll så har vi den här nu då. Jag ska ta B, en annan penna. B. Så har vi A x upphöjt till två plus Bx är lika med noll. Då har vi X du är där med ax. eller multiplicerar med ax plus b i parentes är lika med noll. E, ja, där får du välja vad du vill med det. Vad du vill uh, räkna. E, du kan ge a och b, vilket som. Det är oändligt många svar där. Eller samma med a också, det är oändligt många svar. Ska vi titta på c. C, lösningsformel. Så so, a, oh, bx plus c är lika med noll. Det får du bestämma. Och då får du naturligtvis antingen sakna reella läsning, två reella läsningar eller, äh, eller dubbelrotto Som vi har räknat hittills. Så so bestämmer ni a, b och c. Det är jättemånga. Oändligt många.